bara som vapen, jag kommer igen till den. Släpp bara som vapen någon. Kvitt här. Det kan gott vara farligt du kan ligga. Kom här. Okej, det ska du nog. Ja, som säger, det kan gott vara farligt att du också kan nu händer hvis du räcker att showa. Nej, det är inte luxum, men jag jag får på Obamas hus så lockar en dronker med att tacka en sniper. Okej, ska vi finna ut av vad det är? Ska vi fara ut om Obamas hus? Ja. Okej, kom. Hej, byt mer. Nå, kommer du? Ja, jag kom nu. Nå, vad är det? Här är det. Okej, kom. Det var han. Vi lockade då till att tacka en sniper. Tror jag att det helt att det är stuttligt. Okej. Kom av sted. Okej. Nå, nu är det för nästa. Så får jag bara nästa sted. Så jag tror att det blir lockad. Japp.